Janne Antonsson, ikväll är det dags för seriepremiär i STH eller borta mot HV71. Först och främst, hur är känslan inför kvällen? Nej, men jag är jättetaggad. Det är ju detta man har väntat på och detta man har tänkt på när man har sprungit på lapparbanan och tryckt på i gymmet. Så, äh, det ska bli väldigt roligt. Du sa innan vi började spela in att försången har varit lång. Hur har den varit för dig och för laget här? Nej men först, först säsongen har varit väldigt bra. Jag tänker tillbaka redan under sommarträningen när vi fick in Johan och vi tryckte på bra där med det är inget som var här. Och sen så fyllde vi på med mer spelare och har haft en försäsong som har varit lite upp och ner. Men det är så en säsong ska vara tycker jag. Så det känns skönt att vi drar igång. Det har varit lite kanske svajiga resultat. Det har blivit en seger och fyra förluster. Det är de som... Du tänker på honom inför premiären som kan påverka eller hur, hur känner ni inför kvällen? Ja men exakt försäsongen och resultaten har varit lite upp och ner. Men man kan ju, alltså jag är ju vinnarskalle så jag vill ju absolut vinna. Men där går jag in med känslan att vi har presterat bättre och bättre för varje match. Så absolut resultaten har inte varit med oss men det är nu vi börjar spela om poäng. Och det är ett ganska nytt och ungt lag i år. Hur ser du på årets lagbygge? Nej men som du säger det är ett ungt och hungrigt lag. De unga liksom jagar oss som börjar bli lite med åren tänkte jag säga men. Så som sagt det kommer bli ett, ett lag som jobbar tillsammans för att ligan kommer att se helt annorlunda ut i år. Vi kommer behöva kämpa för att ta varenda poäng så att jobba tillsammans och komma ihop som lag och prestera som mest när det gäller det är det vi siktar på. Och trots din unga ålder då får man ändå säga det är din fjärde säsong du kliver in på. Vad har du för förväntningar och mål med säsongen som kommer? Eh, nej men jag vill ta, vill ta steg varje år jag är här såklart, och eh, få stanna här. En fjärde säsong hur bra som helst. Eh, som sagt, eh, jag vill bli bättre både på och utanför isen. Eh, visa de nya hur det funkar här i Brynäs, men även prestera med poäng och min defensiv. Du fortsätter i ronden som assisterande lagkapten. Men där har du fått två nya kollegor i Julia Östen som blir kapten. Och Hanna Tuvik som blir assisterande, hur ser du på er eh, Nej, men Det känns hur bra som helst. Eh, vi alla tre har samma värderingar och tror på hockeyn och ett grymt engagemang. Så eh, jag är glad att jag har dem med mig för att vi fungerar bra ihop. Och det blir en liten roadtrip här direkt. Ni har först HV ikväll kväll och sen har ni Frölunda på söndag. Hur ska det bli att komma iväg under helgen här med laget? Nej, men jag är ju en sån som tycker roadtrips är väldigt roligt. Jag gillar att sitta i bussen och eh, spela kort. <laughs> eh, och sen eh, extra roligt att vi börjar mot eh, första matchen mot HV. Eh, De har en liten egen he från hemifrån som kommer att kolla. Ja, det är ditt gamla lag, men du har ju spelat här nu i tre säsonger. Hur speciellt är det att möta dem trots att du har varit här nu ett tag? Nej, men det är fortfarande lite så att släkten är ju värst. Man vill alltid slå eh, HV lite extra mycket. Och HV då, vad är det för typ av motstånd? Nej, men HV har vi alltid haft tufft mot. De jobbar hårt. De går in för att förstöra vårt spel med puck. Så Det är ett lag som vi kommer behöva borra ner huvudena och köra minst lika hårt för att vinna. Vad blir viktigast för att vi ska knipa de tre poängen idag? Jag vill lyfta fram att göra mål, för det har vi haft problem med. Och skjuta puckarna och helt enkelt kämpa för att vinna. Och Avslutningsvis då, Jenny, hur kul ska det bli att få dra igång seriespelet här? Nej men Det ska bli grymt kul. Det är det här man har väntat på. Tack så mycket och lycka till ikväll. Tack, tack.